Hej på er allesammans! Mitt namn är Isabella Nilsson Järvandi och jag står här tillsammans med Alexander Johansson. Och vi kommer vara era programledare här på scen 1 under dagen. Och ni har redan suttit här ett tag, men varmt välkomna, och vi har det stora nöjet att presentera vår mässans första talare, Katarina Janusch. Tack så mycket. Tack. Ja, då ska jag väl hälsa er alla hjärtligt välkomna till årets stora mediehändelse, nämligen den svenska bok- och mediemässan 2021. Och som sagt, jag heter Katarina Janusch och jag är författare. Och det är en ära att få välkomna er här idag. Det är roligt att se er alla vänner från när och fjärran som har kommit hit. Trots kanske ett visst motstånd från vårt kära etablissemang. Mm. Årets mässa går i yttrandefrihetens tecken. Och den tillägnas faktiskt den nyligen tragiskt bortgångne Lars Vilks. Vars ande svävar här över oss i lokalen. Jag hoppas verkligen det. Lars, som i 14 år tvingades leva i ofrivillig exil i sitt eget Sverige, för att han utövade sin lagstadgade yttrandefrihet. Det är så man blir behandlad i Sverige idag när man faktiskt utnyttjar sina fri- och rättigheter. För yttrandefrihet, det är ju inte någonting som innebär att man enbart säger det som folk tycker om. Yttrandefrihet innebär att man också säger saker som kanske inte är så populära, som kanske är kontroversiella, obehagliga och som man kanske absolut inte håller med om. Men våra fri- och rättigheter innebär att vi ska få yttra även åsikter som andra och framförallt etablissemanget kanske inte alltid håller med om. Jag vill att vi alla stillar oss en liten kort stund och ägnar Lars en tanke. Jag önskar verkligen att du vore här med oss, Lars. Vi har ju träffats flera gånger och diskuterat de här sakerna. Och jag hoppas att Lars, att du någonstans där du är, ser oss och gläder dig med oss att vi har faktiskt kunnat ha det här eventet. Den som dock är med oss idag är konstnären Dan Park. Den levande Dan Park. Den här mässan går i yttrandefrihetens tecken och den är tillägnad både de bortgångna rebellerna men också de rebeller som fortfarande är med oss, och det är Dan. Dan Park är en konstnär som har fått sitta i fängelse. Han har alltså dömts till fängelse för sin konsts skull. Och det här är alltså Sverige. Det är inte Turkiet, det är inte någon annan diktatur, utan det är Sverige. Här ska man fritt få utöva sin konst, men det kan man alltså inte. Så Dan har blivit dömd till fängelse för detta. Men här på mässan idag är i alla fall alla varmt välkomna. Det är författare, journalister, debattörer, opinionsbildare, kulturarbetare, artister, aktivister och andra profiler som givetvis hela och givetvis alla ni här i publiken då. Vi har skapat den här plattformen och en mötesplats för yttrandefriheten. Där vi inte gör skillnad på människor. Vi gör inte skillnad på höger och vänster. Vi främjar en levande och konstruktiv debatt till skillnad från hur det ser ut i övriga Sverige idag och i offentligheten. Och vi strävar efter att det ska vara fritt. Att vi ska kunna diskutera med varandra, att vi ska kunna mötas och att vi ska kunna prata om saker som kanske är svåra, sköra, känsliga. Men vi ska kunna prata om dem utan att bli dömda och utan att bli utfrysta ur samhället. Trots att vi inte håller med varandra ska vi kunna bemöta varandra med respekt. Och det tror jag ni alla håller med om, eller hur? Ja. Bra. Nu ska vi se här. Det som sker idag i samhället är att vi tyvärr har ett åsiktsförtryck som växer sig allt större. Vi har faktiskt någonting av en världsdiktatur som håller på att sänka sig över oss. Och det handlar om många olika saker där människor ser sig bli allt mer kuvade. Det handlar om ekonomin, det handlar om energiförsörjningen, det handlar om vacciner, det handlar om hur man behandlar oss i fråga om hälsa. Det handlar om klimat, inte minst. Vi tvingas in i olika åsikter som vi kanske inte delar. Och när vi säger ifrån så stämplas vi som högerextrema. Vi kallas för rasister. Vi blir utfrysta.
Vi förlorar våra jobb, vi förlorar våra sociala kontakter. Vi blir helt enkelt utknuffade för att faktiskt ren och skär fascism ska kunna styra samhället. Och den här kontrollen är ingalunda enbart i Sverige, utan vi ser den globalt. Det är ett globalt problem jorden över, där människor som missbrukar sin makt har satt sig i positioner där de styr över folket. Och där är yttrandefriheten extremt, extremt viktig. Det är det som gör att vi kan få luft, och det är det som också gör att vi kan säga ifrån och faktiskt få bort de som vill oss illa. Som det är idag så har vi ju en regering som vill oss illa och som vill strypa vår yttrandefrihet, för att precis som i alla totalitära stater så vet man att när sanningen kommer fram, då blir det farligt för maktmissbrukarna. Det är fri media, det man kallar för fri media idag, det är public service, och den är inte fri på något sätt, utan den är ju styrd av regeringen. Och vi har andra medier som också går regeringens ärenden. Journalisterna har slutat att göra sitt jobb. De ifrågasätter inte makthavare, utan de förföljer istället kritikerna. Sanningen har blivit farlig och hotfull. Det finns ett ordspråk som säger så här: när sanningen blir kriminell, då vet du att det är de kriminella som bestämmer. Och jag skulle vilja säga att det är de kriminella som bestämmer. Och det spelar ingen roll om man är vänster eller höger. Det spelar ingen roll vad man tycker. Yttrar man någonting som inte är populärt, så lever man farligt i Sverige idag. Och den här mässan är ju ett exempel på det. Anledningen till att den överhuvudtaget finns är ju att 2017 så ifrågasattes tidningen Nya Tiders närvaro på den officiella etablissemangsmässan i Göteborg. Och 2018 kom man fram till att Nya Tider inte alls var välkomna på mässan. Och det var efter att 150 vänsterblivna författare hade ställt till ett kalabalik där de menade på att det är vi eller de, renar om av sandlådefasonerna. Och samtidigt hade man Lenins barnhörna på den officiella bokmässan i Göteborg. Ni kan ju tänka er, det är okej med en kommunistmördare, men det är inte okej med yttrandefrihet och sanning. Allt var högerextremism och allt var rasism. Och därför så har också fria oberoende medier tvingats växa fram, vilket är bra. Därför att vi tar fram det som förtigs, det som mörkas, de lögnerna som vi serveras, de ifrågasätter vi. Så att jag är jätteglad för den här mässan idag. Den är historisk. Det kommer delas ut priser. Många fler än tidigare är här. Det är ett evenemang som växer. Och vi välkomnar röster såväl från höger som till vänster. Vi står för total yttrandefrihet. Vi bemöter varandra i respekt. Vi umgås, vi diskuterar, och på det sättet kan samhället utvecklas och tillfriskna. För Sverige idag är mycket, mycket sjukt. Jag hoppas att den här mässan ska vara en början på någonting nytt. Ett paradigmskifte i informationsflödena, där vi ska kunna prata öppet om det som inte fungerar. För det är bara på det sättet som vi kan tillfriskna. Hur börjar man med att lösa ett problem? Jo, man talar om problemet. Man talar öppet om det och man talar sanningsenligt om det. Och det sker inte i Sverige idag. Så att vi behöver en större sammanhållning. Vi behöver hålla ihop. Vi ska inte kämpa mot varandra, vi som är smarta och sunda. Utan vi ska hålla ihop. Så tack så mycket för att ni är här. Tack så mycket för det, Katarina.